Dålig inomhustäckning, inget vidare. Tappade samtal, högre batteriförbrukning för bärbara enheter, dåliga uppkopplingar. Så tur är finns det lösningar. Vi på Induo Home, vi har specialiserat oss på olika repeaterlösningar för företag och privatpersoner. Om du har tröttnat på dålig inomhustäckning så hör av dig till oss. Vi bjuder på 30 dagars öppet köp och du har full returrätt om produkten inte hjälper dig.